En, två, tre. Och den satte vi fint, du. Jajamän. Nu kör vi! Varmt välkomna ska ni vara till det här avsnittet av Byxlösa bion. Ett avsnitt där vi har tittat på film som vanligt. Visste du det, Jonathan, att det här är ju avsnitt 10? Så det är lite av ett jubileum. Det är lite jubileum. Och vi har ett nytt tema denna veckan. Tarantino-tema. Vi lämnade Coen-bröderna bakom oss och tittar framåt, blickar mot Tarantino. Vi har börjat med mitt val faktiskt, som blev Jackie Brown. Har du sett den innan? Ja, jag har sett den, men det var länge sedan. Exakt som jag sa med förra filmen. Så jag har sett den här, men det var länge sedan. Ja, ja, det har jag gjort. Och du också väl? Jag har sett den och det var faktiskt inte alls länge sedan. Det var när jag låg hemma sjuk med covid-19 i februari. Tam, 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 tam. Det kommer dyka upp jättemycket spoilers även i det här avsnittet, liksom alla avsnitt, vet ni. Så vill man inte få någonting spoilat så är det bara att pausa nu, se filmen och sen hoppa in här igen. 3, 2, 1, nu kör vi tillbaka till avsnittet. Ska vi dra lite premiss? Vad handlar den om, Jackie Brown? Ja. Jag hade skrivit ner en sak först och sen hade jag sen scrollade jag igenom filmen en gång till. Och bara så här och så där, och sen så kände jag idag när jag skulle skriva ner igen alla mina tankar, och så kände jag bara, fast den handlar ju inte om det. Det första jag hade skrivit var liksom att den handlar ju liksom om upprättelse på något sätt, alltså att den här flygvärdinnan då, Jackie Brown, som är, vad ska man säga, pengakurir åt den här vapenhandlaren då, illegala vapenhandlaren. Precis. Som är Samuel L. Jackson, och att det handlar liksom om hennes upprättelse sådär. Men idag så kände jag att hela filmen handlar ju bara om att blåsa folk, alltså hon blåser ju också. Det är bara svindleri hela filmen. Precis. Alltså det handlar väl på något sätt om, jag skulle säga premissen, om man drar en synopsis liksom i en mening. Jag tyckte du är inne på rätt spår, det är inte det, jag vill inte såga dig. Jag känner att, jag menar det är bra, det behövs. Det handlar om Jackie Brown som är en medelålders kvinna som hamnar mitt i en stor pengahärva och vapensmugglarhärva och försöker ta sig ut ur det. Genom att vara värre än de andra liksom. Hon försöker spela spelet. Och det kan antingen gå jättebra eller kosta henne allt. Men jag tycker du är helt rätt inne på vad den här filmen handlar om egentligen. Vilket är att hon är så jäkla boss. Vi går in på vad som är bra med filmen. För jag tycker det här är det som är bra med filmen. Ja. Att hon är så jäkla boss. Första gången jag tittade på filmen tänkte jag, åh vad synd det är om henne. Åh, jag hoppas att det kommer gå bra för henne. Det första som händer är att hon blir tagen med både droger och liksom smuggelpengar. Och då blir hon satt i finkan liksom. Det är ett kul ord, finkan. Hon blev satt, ja, det var länge sedan. Hon blev satt i finkan. Det går ju liksom dåligt för henne. Man tycker lite synd om henne. Och det känns som att liksom de här männen i hennes värld ställer till det för henne. Den här Ordell som hon jobbar för. Fast i slutändan, när man kollar på den en andra gång och när man kollar på hela filmen, så är det ju faktiskt så att det är ju inte synd om henne. Hon är ju precis lika god kolsupare som alla andra i den här filmen, egentligen. Karaktärerna vi får träffa är då Jackie Brown såklart. Vi har borgensmannen. Som spelas av han Robert Forster, heter han så? Jag tror det. Max Cherry heter han i filmen. Ja. Sen är det ju Samuel L. Jackson som är vapensmugglaren. Ordell. Ja, Ordell Roby. Riktigt kuslig typ, måste man säga ändå. Ja. Och sen så har vi Robert De Niro. Jag och Fanny pratade om det här. Jag tror att det här är typ enda Tarantino-filmen han är med i. Jag kan inte minnas att han är med i mycket Tarantino liksom. Men jäklar vad bra han gör det. Jag älskar hans insats i den här filmen.
Ja, det är också kul. Det är typ enda filmen jag har sett honom spela lite trög i huvudet. Ja, men eller hur? Alltså... Nej, och sen så har vi... Vem mer är av vikt i den här? Det är ju hon, flickvännen eller vad man ska säga. Mm, the surfer girl, eller? Ja, precis. Mm. Melanie. Och så de två poliserna. Poliserna. Mm. Såklart. Ja. Alla i den här filmen spelar fantastiskt bra. De gör sin roll liksom otroligt bra. Ja, verkligen. Och som alltid med en annan fördel med Quentins filmer, det är ju alltid genomgående bra skådespeleri. För Quentin skulle ju aldrig acceptera något annat liksom. Men framförallt är det ju att han skriver så bra manus. Ja. Det här klassiska Quentin Tarantino-filmdialogerna som är i alla hans filmer, som alltid är så bra. Ja. Jag funderar mycket över dem. Så här, varför är de så bra? Jag tror det är för att de känns realistiska. Typ. Ja. Ja, det är det känns, jag köper det. Att de pratar så här. Ja. Det handlar verkligen... Så skådespelarna är ju jättebra, men det är också hans manus som är så... Amazing! Alltså typ som när Ordell och Robert De Niro då sitter i bilen när Robert De Niro precis har skjutit Melanie för han blev så trött på henne liksom och stressad. Han klarar inte alls av att vara brottsling längre. Han blir alldeles för nervös liksom. Så han sköt henne och så berättar han det för Samuel L. Jackson, Ordell då. Och hur de sitter och har banter fram och tillbaka. Vad fan säger du? Har du skjutit henne liksom? Och så bara, ja, jag sköt henne. Hon var så jävla jobbig. Och de står och gastar i mun på varandra liksom. Men att det är faktiskt skrivet så himla med tonen av att de faktiskt sitter och grälar. Och hur det brukar låta när man grälar. Man råkar prata i mun på varandra. Man hör inte riktigt vad den andra säger. Man sitter och svamlar. Den är ju skriven också fantastiskt. Rent manusmässigt hur man får upplösningen på det här. För att det blir så här till slut att Ordell har pengar i Mexiko. Jackie Brown är den enda som kan hämta hem dem, men hon sitter i finkan. Hon kommer ut för att hon säger till polisen att hon ska hjälpa dem ta Ordell. Och så är där en stor plan med att hon ska hämta hem pengar och lämna det till någon tjej på ett köpcentrum som sen ska ge det till Ordell. Sådär. Och där, så ska polisen komma åt honom. Precis. Då. Mm. Och där så gör hon ju sin egen lilla plan där hon ska liksom fiffla ut mer pengar och liksom hon och Max Cherry ska ta det. Och hon lyckas ju också lura Ordell att hon kommer göra allt det här på ett tredje sätt. Precis. Alltså det är som tre bollar att hålla i luften. Här började jag få lite huvudvärk när jag såg filmen. För jag var tvungen att säga, alltså jag fattar inte riktigt nu, men okej, vi kollar. Och det är många byten liksom så här. Ja, men helt plötsligt så byts det tjej som hon ska leverera påsen till. Och det är helt plötsligt är det två tjejer som ska liksom, ja, sådär. Ja. Det är en plan som är extremt invecklad med många olika spår. Och rätt svår att följa med i. Och därför tycker jag det är supersnyggt att de faktiskt spelar upp förloppet flera gånger ur olika synvinklar. Först får vi se Jackie Browns, liksom när det här ska ske. Direkt efter får vi se Melanie och Robert De Niros karaktär. Deras synvinkel liksom av samma händelse. Och sen en tredje, Max Cherry. Och när man har fått se hela den, då förstår man bara, shit, jaha, det är så här det hände. Och sen, jag tycker en annan snygg grej är att även de här till synes då iskalla karaktärerna, som Jackie Brown är ju ganska iskall på många sätt. Alltså en riktigt så här stark kvinnlig roll. Som är, alltså Quentin är ju återigen, han är ju bra även på det. Tänk på liksom, dels då Jackie Brown, men Kill Bill och liksom, han är bra på är också... Death Proof. Ja. Alltså att han är duktig på att få in starka kvinnliga karaktärer. Han är definitivt inte rädd för det. Så både hon och Ordell Roby, som är då Samuel L. Jackson, som dödar folk till höger och vänster och han ser bara efter sig själv liksom. Men han ger ju också, Quentin ger ju också de karaktärerna en liten stund av att man får se att de har någon slags samvete också. Jag tänker på Ordell Roby, så när han dödar... vad heter han nu då? Beaumont. När han sitter i bilen och innan han dödar honom, så är det som att man ser i hans face att han
han är lite ledsen över att han måste döda honom också. Ja. Även om det är lite spelat ledsen för sig själv bara. Ja. För att han ser sig själv som ganska ädel någonstans. Och även i slutet när han åker med Max Roach till Jackie Brown och sitter ensam på kontoret och ska hämta pengarna. När han sitter och kör bil där med Max Roach så ser man också på honom att han inser liksom att jag kommer förmodligen, det är förmodligen slut för mig nu. Mm. Alltså han tror inte att det här kommer gå bra. Dels det. Nej, men visst. Och sen Jackie Brown ser sig själv i spegeln på köpcentret när hon har köpt den här dressen. Det går så snabbt. Det är också en sån här, det är en sån här scen som är bara en kortis där man får se henne se sig själv i spegeln och bara ställa sig själv frågan, vad håller jag på med? Ja, liksom. Precis. Det är så snyggt. Ge en liten så här, en liten bild av att de ställer sig själv frågan, vad gör jag? Ja, de blir ju mer mänskliga. Ja, exakt. Mänskliga karaktärer mer än bara liksom actionfigurer. En sista grej har jag faktiskt och det är en supersnygg grej som bara händer en gång i filmen. Men Max Cherry hämtar Jackie Brown, kör hem henne. I förbifarten får man se att han har en revolver i sitt handskfack. Sen ser man ingen mer med det. Kör hem, liksom lägger sig eller går in till sig då. Och sen så knackar det på dörren. Då är det Ordell som kommer in. En stund efter att de har pratat lite, hon och Ordell, så får man se hur han släcker lampan, vilket är konstigt. Och sen så trycker han upp henne mot väggen och håller henne om halsen. Och så tänker man shit. Och då kommer det sån split screen. Och så får man se Max Cherry köra hem. Och man tänker, varför är det split screen? Och så stannar han, parkerar han hemma och säger, tittar i handskfacket, och då är pistolen borta. Då försvinner split screenen och man hör klick, klick, klick. Någon som liksom kockar, vad heter det, liksom förbereder sitt vapen. Det är spännande. Så snyggt. Amazing! En annan kortis fördel som du får välja själv om du har med inte. Men Quentins alla filmer har alltid så förbannat bra soundtrack. Ja, alltså jag vet inte hur han gör. Jag såg någon intervju med honom om det och att han liksom innan han ens vet om han ska göra en film eller inte så går han typ och har en idé om vad han skulle vilja göra, berättar han om, och så går han och lyssnar på massa musik. Han har ett helt rum i sitt hus som ser ut som en gammal skivaffär med LP-skivor liksom. Och så går han där och väljer bland gamla, mycket så här 70-tals musik och sådär, och bara går och väljer det här, den här låten, den får jag lite idéer av, och så tar han med det liksom, och så skapas det. Jag tycker det är så snyggt sätt att göra det på. Det är otroligt. Och det är också kul hur musiken får spela nästan som en biroll. Alltså det är som en del av casten. Delphonics pratas ju om hur mycket som helst. De sitter och pratar om det, Jackie Brown och Max Cherry, och även Max Cherry och Ordell senare. Låten får ju beskriva hans känslor för Jackie Brown. Hon visar låten för honom, och sen så bara spelas den hela tiden så fort han sitter i bilen. Och han sitter och ler och liksom, man märker att han är ju betuttad. Men jag tycker om hur de använder musiken här, precis som du säger, fantastisk musik. Ja, det var nog det jag hade på fördelar. Ja, ska vi sådär. Titta lite mer kritiskt. Klyschigt att säga, men jag vill egentligen inte ändra någonting, för att det här, jag tycker filmen ska vara som den är. Men grejer som jag tyckte är lite jobbig i alla fall, det är dels att den är lite krånglig att fatta, tycker jag. I vad är det exakt de gör? Vem blåser vem här nu? Och hur håller hon alla tre bollarna i huvudet? För jag klarar inte riktigt av det. Jag känner mig så här dålig som inte... Okej, hon blåser den. För den tror att den ska lämna pengar. Men samtidigt så lyckas hon få motparten att också tro att det kommer gå till på en double crossing. Men det är en triple crossing liksom. Nej, men och det kan vara så att den kräver mer än en genomtittning. För jag kände att jag hängde med mycket bättre nu andra gången jag tittade på den än första gången. Första gången var jag också jättesjuk. så att det kan ju ha varit det. Men jag hängde med mycket bättre. Men det kan ju vara så att om man inte är kvick nog så tappar man saker på vägen. Eller om man inte är uppmärksam nog.
definitivt tappar man saker på vägen. Mm. Ja, och sen att Max Cherry inte följde med Jackie där i slutet tyckte jag var jobbigt. Fast samtidigt, jag tyckte det var jag tyckte det var sorgligt hela grejen. Att han tackar nej. Det är så här, fan vad du borde inte tacka nej till det här. Jag tänker mig att Max Cherry förstår att hon har liksom utnyttjat honom. Även om hon säger, men för annars varför skulle hon säga så, I didn't use you. Alltså det är nästan precis som en bekännelse att jag, fast så är det ju lite. Och hon vill att han ska ta lite mer pengar. Som att hon känner sig lite skyldig. Men sen så är det där, ja men varför ber hon honom att följa med till Spanien? Mm. Varför? Är det för att hon vet att han kommer säga precis, nej? Precis, det är det jag tänkte också. Jag tänker att hon vet att han är gammal, han är satt i sina spår. Han vill inte. Och den här kyssen, tänker jag, är också, den är superviktig. För att man vill ju att de ska så. Men det är också ett sätt att visa att det är hon som har makten på något sätt. Hon, det är hon som är den här cowboyen som rider ut i solnedgången. Ja. Eller hur? Absolut. Och lämnar damen Max Cherry liksom med näsduken så. Hon går fram till honom, kysser honom och säger, du har ett jobb att sköta. Och så vinkar hon och så är hon borta. Det är ju snyggt. Ja, det är det ju. Jo, det är det. Men det är också bara så här antiklimax. Vad kul det hade varit om han vågade. Jag håller med dig. Man vill ju själv att det liksom ska bli att de får varandra och lever lyckliga i alla sina dagar. För man tycker ju mycket om Max Cherry. Ja, slutet är det går att diskutera. Och jag förstår att du tyckte att det var lite sådär man skulle vilja. Absolut. Precis, men jag tyckte det du sa där om att hon är den som rider bort i solnedgången. Alltså att hon lite grann hade räknat med att han ska vara artig och feg och säga nej. Ja, precis. Som en gentleman liksom, att hon var lite nöjd med det. Jag har inte tänkt på det på det sättet, men verkligen. Och det kanske är for the best, förmodligen. Men det var bara, hela grejen var bara sorglig att det är for the best. Ja. Det var nog det jag hade, tror jag. Faktiskt, jag med. Överlag, det är lite så som vi sa innan vi började filma, att jag känner att jag har sett den här filmen. Den är väldigt bra. Nu har vi ju pratat om den och sådär, men jag har liksom inga. Det är som att jag känner att ja, den var bra. Men inte mycket. Det, liksom, det kanske är det som är summeringen. Summering! Så, nu summerar vi. Jag hade svårt att analysera den liksom. Den är bra rätt så mycket rätt igenom, men där är inte så mycket förutom det vi har pratat om liksom. Så jag har inte så jättemycket negativt för att jag, nej. Precis, alltså den här filmen får vara precis vad den är. Alltså det enda man hade kunnat anmärka på en sån här film, för att storyn finns det ingenting att säga om, tycker jag egentligen. Det är så här, det här som är berättelsen. Mm. Det går inte att tycka så mycket om egentligen. Men det vore bättre om jag inte vet jag. Men och det finns heller ingenting i filmen som är så här, fast det här var inte så bra gjort. Nej. Såna grejer kommer man liksom inte hitta i Quentin-filmer, känns det som, om jag får vara lite sådär. Han är ju en favorit. Betyget av mig blir 4, tror jag. Ja, jag kan bara 4, hålla med. 4. Ja. Det är ett väldigt lämpligt betyg för den här filmen. Över till nästa vecka. Och min film som jag har valt är Reservoir Dogs. Blir det. Himla kul. Den har jag inte sett. Det blir spännande. Nämen. Va? Hur skulle jag kunna veta det? Ja, men det. Jättebra. Ni vet som vanligt att vi finns på YouTube som Pants of Gaming. Vi finns på Facebook och Instagram som Pants of Gaming. Klicka er in där. Leta upp Byxlösa bion, titta på oss, prata med oss, gilla, prenumerera. Vi finns också på Patreon. Tusen tack till våra Patreon-följare som är här någonstans. Det betyder jättemycket att ni stöttar oss. Vill ni vara med och stötta så gör det via patreon.com/pantsoffgaming. Ha det gott, Jonathan. Vi ses nästa gång. Detsamma. Hej då! Ha det bra. Hej!